Nytt avsnitt. Tänkte att jag skulle konvertera den här till dubbla skivor fram. Så att jag har tagit lös framhjulet. Jag ska göra en adapter som kommer bultas fast hit i vars bromsskivan ska sitta. Tänkte göra den bara ur en bit aluminium. Och så kommer jag sätta den här sidan neråt på rundmatningsbordet i fräsen. Och göra fästen från andra sidan för en till skiva. Så ja, det är väl bara att köra igång. Den är i princip färdig i svarven den här nu. Det viktiga här är ju att den här ytan här är... Ja, alltså den här diametern måste vara rätt. Men sen måste den här ytan här vara helt plan mot den här, eller parallell mot den här ytan. Och nu har det blivit så att den här ytan, den är... Ja, finishen är inte så bra. Det sticker upp lite grejer här och där. Jag har matat alldeles för fort med verktyget där. Så den ytan måste vara helt parallell med de här två ytorna. Sen får de ju kasta mot den här. Det är inte hela världen. Så jag sätter upp den igen bara i trebacksjucken. Och så ska jag ta lite grann bara från den här ytan. Jag kan rätta mig själv. Den här ytan spelar ingen roll, för den ska inte ligga emot någonting. Det är den här ytan här som bromsskivan är mot original. Och den ytan måste vara helt parallell med baksidan här. Så att den här ligger ner mot fräsen. Den är mot hjulet. Då kommer ju alltså, ja, allting gå rakt. Så rakt som jag får med mina maskiner i alla fall. För att få den här adaptern att passa här i skruvhålen så måste jag ju klura ut precis vars jag ska borra dem i adaptern. Och det som jag kan se här är att vi har 6 skruvhål, men det får plats för 3 stycken till här i mittemellan. Så det ser ut som att det skulle kunna vara 9 skruvhål, fast du har valt att ta bort 3 stycken. Och det skulle betyda att det är 40 grader mellan de två, 40 grader mellan dem och 40 grader mellan dem. Och ja, 80 grader däremellan. Och bultcirkeln är 125 mm. Så då har jag en sån här lösning, eftersom att jag har ingenting att hålla den här med bra. Den här sjucken är för liten, även fast man sätter utvändiga backar så klarar den inte att ta utsidan. Invändiga backar går inte att ta invändigt i hålet i mitten. Det är ingenting som kan ta här i. Ja, det är just och precis att det inte går med någonting som vanligt. Men då har jag digitaler på den här. Och jag har centrerat mig så jag är precis rakt ovanför. Den här är inte centrerad på rundmatningsbordet. Jag har bara rundmatningsbordet för att hålla den i fräsen. Men den sitter bara med en bult här i mitten. Så då har jag centrerat fräsen mot den här. Och så kan jag klicka på den här bulthålsknappen. Center, det är på min X och Y0. Diametern är 125 mm. 9 hål.
Och så startvinkel på 0, slutvinkel på 40 grader. Och då säger den bara, hål nummer 1 ska du borra, då ska den här vara på 0 och den är på 0. Det är precis var jag står nu. Hål nummer 2 när jag ska borra, då ska jag gå till de där, tills de är på 0. Sen hoppar jag över hål nummer 3 och går till hål nummer 4 för att det är ju några som inte är där. Men ja, jag har aldrig provat den här funktionen själv förut, men jag har sett andra göra det, så jag kanske skulle ge det ett försök. Ja, någonting har ju blivit fel för att det här är hål nummer 2 som ska vara här tydligen. Jag tror det blir typiskt obra, det borde typ vara här borta. Jag ska klura ut hur det här funkar så kommer jag väl tillbaka. Nu har jag listat ut det här. Om man går in i den här funktionen, center 0 och 0 för att det är där jag vill börja. Jag står inte där nu, men den vet att jag har nollat den här i mitten. Så diametern är 125 mm på bultcirkeln, inte på det här ämnet utan på bultcirkeln. Jag har 9 hål som jag vill göra. Eller teoretiskt sett 6, men ja. Startvinkeln är på 0 grader. Det är precis där vi står. Slutvinkeln måste vara på 320 grader. Det som jag gjorde fel var att jag satte startvinkeln på 0 och slutvinkeln på 40 grader. Och då ska vi alltså gå totalt sett 40 grader. Och på den lilla biten ska vi göra 9 hål. Inte riktigt vad jag tänkte göra. Så slutvinkeln blir på 320 grader. Hål 1, den har vi borrat redan, den står vi på nu. Går vi till hål 2, då ska vi till de här, ska veva tills de står på 0. Z är bara höjden och den spelar ingen roll nu. Jag vill nolla den men jag får inte. Så skitsamma. Det ser mer rätt ut. Och jag borrar bredvid backen. Där, ja, jag kommer inte krocka. Tror jag inte, jag hoppas det. Så nu passar den i fälgen, sitter skitbra här i. Jag har svarvat ett spår här bara för att jag var lite tankspridd och hade den här upp och ner när jag borrade hålen. Och de här skruvarna får ju inte sticka ut, för den här sidan ska ju neråt och sitta plant mot fräsen. Så ja, det var ju lättare att bara svarva ett spår i den istället för att sätta upp den i fräsen, klocka in alla hålen igen och dyka ner med en pinnfräs. Så ja, så här gjorde jag. Bestämde mig för att bara ha en sån här liten centreringsplugg här eftersom att den sitter skitbra där i. Och ja, här. Jag kan inte känna något spel alls. Ja, kanske ytterst lite. Jag tror det är kanske 1/100 någonting däremellan. Så ja, den sitter nog bra centrerad. Den här ringen centrerar tillräckligt bra i fälgen. Så jag nöjer mig med det här. Så nu sitter den på plats. Jag har ju först nollat spinnen rakt över rundmatningsbordets centrum. Och där står X och Y på 0,0. Nu är jag på 0,0 på X och 62,5 på Y. Alltså har jag flyttat 62,5 ditåt för att bultcirkeln är 125 mm i diameter. Så jag borde hamna exakt rätt nu. Och så ska jag försöka pricka de hålen som redan finns här från andra sidan. Eftersom att det är där det finns mest gods, annars är det bara några millimeter. Så först dyka ner med pinnfräs och plana av ytan lite grann just vid varje skruvhål till samma djup. Och sen borra med en borr. Och, ja, borra med en borr, det kunde man ju kanske klura ut, men så ska jag göra i alla fall. Så här mycket utrymme har jag förresten mellan fälgen och fräsen, så jag
Jag var lite så här skeptisk till om det här skulle gå från början, men jag har bara kört på. Jag mätte lite med tumstock från början och kom fram till att det borde gå. Och det verkar som att det går hur bra som helst. Men man lär ju märka. Ja, nu är det dags att borra med en borr. Eftersom att en pinnfräs ser ut så, jag har ju bara använt en pinnfräs och dyka ner med nyss. En pinnfräs har sina skär tvärt emot från en borr. De går ner så här, alltså mot mitten. Så att det är själva skäret längst ut som gör all bearbetning. Så då blir det ju också att när man dyker ner så här så blir det en topp mitt i hålet. Och den, ja, man känner den till och med fingret. Och då är det ju lätt för en liten 5 mm borr att vandra åt sidorna och inte hamna i mitten. Så jag går in med en dubbhålsborr först och dyker ner lite i varje hål. Och gör en början för den. Så man kanske slipper göra om allt det här sen. Det är en spiraltapp, sen ska ju trycka spånen uppåt, men jag tror att det är så kort spånigt det här gjutgodset här så att den vill inte riktigt göra sådana spån. Jag provar en sån här med en spiralspets istället bara. Den är ju inte till för sådana hål som har en botten, för den här ska trycka spånen neråt. Men just nu försöker den komma upp, men den kommer ju inte upp. Så nu måste jag göra själva adaptern som ska hit för bromsskivan. Och för att veta måtten på den så har jag bara använt en fyrkantstång i aluminium. Inte så precis, men ja, det behöver inte vara mer precis här. Och så ligger det mot däckkanten så att så exakt är det inte. Sen har jag bara ett djupmått och så mäter jag. Jag har tagit min mikrometer också. Och så mäter jag ner till de här ytorna och kollar vad jag får för mått här uppifrån och dit ner. Då vet jag ju också vad det är för mått från det till den här höjden. Och sen har jag vänt fälgen och gjort samma sak på andra sidan och mäta till vars originalbromsskivan sitter. Så vet jag ju vad jag vill ha för mått här till vars bromsskivan ska sitta på den här sidan. Så nu ska jag börja göra en adapter. Jag har typ en ritning i huvudet, men jag har inte skrivit upp något mått. Så jag tänkte väl bara köra på med den.
samma mått runt hela, så den sitter ju rakt i alla fall. Jag kom på att jag var tvungen att ha 3 så här. Om jag har 2 stycken upp som spänner fast den mitt emot varandra, då kommer jag ju inte komma åt att borra alla hål som jag behöver. Så jag kör så här istället. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. Får se, men det verkar nästan som att hela den här har rört sig i rundmatningsbordet, så jag kanske måste kasta den här delen i soptunnan och börja om. För det blir inte likadant här mot här till exempel. Precis som att den inte sitter i mitten. Ja, det är för sent nu, vi får prova. Ja, jag vill ju ha de här att bli helt runda också, de kommer inte bli det ännu mer. Jag har tagit bort för mycket gods här runt om. Och eftersom att det är så stor skillnad på den här till exempel mot någon som är här, så betyder det att den här sitter inte centrerad. Så nej, jag får börja om. Den här åker i soporna. Jag tänkte ju börja om, slänga den här bara. Men istället för att göra det så har jag sopat golvet och ätit lite godis och funderat. Och kom fram till att den här är inte förstörd. Det såg värre ut här än vad det var. Så nu har jag gjort en sån här centrumplugg. Och jag vill inte göra en sån här först, för det går så mycket material i onödan och hålla på att göra såna här. Men det är ju mycket billigare att göra en sån och få den här precis i mitten än att göra en helt ny sån här som man kanske fuckar upp en gång till. Så nu har jag klockat in med indikatorklocka precis i mitten av rundmatningsbordet igen. Och så har jag nollat X och Y. Bultcirkeln har en diameter på 125, så då borde det vara 62,5 mm. Jag ska ut åt något håll. Jag har valt Y, går ditåt. Sen har jag en tapp här, slipad med en kona. Och den går perfekt ner i ett av skruvhålen nu. Så då är den ju rätt klockad så också. Och ja, jag har ställt den på samma grader som den var innan. Så jag tänker prova en gång till med den här. Jag kan inte ge upp bara så här. Jag måste sänka den lite till så den glappar lite. Men jag ska inte ge upp. Jag håller inte på med sånt. Jag gissar att vi har typ 0,35-0,40 kvar. Den säger 12,44. Det kan inte alltid bli perfekt. Nästa gång då lyckas jag. Nu gäller det. Jag tror det är något fel håll nu. Jag tror det. Hopp. Det gällde inte alls nu. Kul. Nu gäller det. Kanske har blivit helt tokigt nu. Får se. Kan det där stämma? Den där är ganska mycket för liten nu.
Det gör inget om en är det. Det spelar ingen roll. $11,9. Det blir skitbra. Då behöver jag inte hålla på och banka ner dem med hammare. Spännande att se om de passar nu. Ja, den är i botten. Och en som sitter så där fint. Passar det här då? Men ja, det var det jävligaste. Ser inte för jävligt ut i alla fall. Tänk att de här fästena tänkte jag slänga i soptunnan. Men sen kom snålheten in i mig. Eller envisheten. Skitsamma, kanske lite av båda. Jag har inte fått hem nya bromsskivor ännu. Och jag har ingen tid att börja bygga några fler fästen, så jag tror att det får bli slut på den här. Får jag börja igen om en vecka när resten av grejerna har kommit.